Den största boken, den är fakta. Den är bra, man kan lära sig om den. En sorts haj kan bli, ja, typ en korall. Eller typ smälta in som en korall. Vet inte hur många sidor, men jag gissar på 200. Så jag måste leta mig igenom alla de 200. Jag läste den på egen hand. Den här boken är bra att läsa själv. Man måste gilla antingen liksom typ hajar som fanns för ett år sedan. Jag vill visa den coolaste hajen i hela hajboken. Den behöver inte anstränga sig när den ska jaga. Orättvist. Jag vet inte vad jag ska säga.